Det är märkligt hur saker kan förändras. För bara några månader sedan satt jag som panelmedlem i Melodifestivalens förfest och fick höra en låt som handlade om att bara bada bastu. Vi ska vara bastu, bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader. Och jag ska vara ärlig. Jag tyckte den sög. Grejen är att det här är så här, jag vill vara bastu. Ja. Nej, du vill inte, du vill dansa. Nej, jag tycker inte det här funkar hittills. Du har aldrig sett dig så arg. Nej, men förlåt. Nej, men jag tyckte det rörde upp någonting. Emilia är helt till dig. Men det var då. Och nu kan jag inte få den där låten ur huvudet. Jag har utvecklat en besatthet av att försöka lösa gåtan Kaj. Vilka är de? Var kommer de ifrån? Och hur kunde 3 killar från Österbotten gå från helt okända till hela Sveriges älsklingar? Jag behövde resa till Kajs hemtrakter, Vörå i Österbotten i Finland. Arbetsmoral som en lutheran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar auktion på arbetstid. Jasten drar in på minutin, 8.00 på måndag morgon. ID-brickor visar mitt namn och med hängring för firmans man. Hej! Det verkar vara stängt här, men... Är vi som vi bjuder? Erik, ja men trevligt. Hej Erik, hej Kevin. Erik, trevligt. Det här blir ju som inte mer centrum än så här. Är det här navet liksom? Ja, jag är ju här man som plockar upp om man ska plocka upp någon här. Man kommer här via. Vi gick i högstadiet här bakom. Och här var liksom de coola killarna, så vi var här bakom. Just där. det. Så vi gick just förbi här. Oj, Så att man var för jäklar. nära. Ja. Men blir det att man äter här ofta då? Eller åt ni här ofta liksom? Blev det den grejen att så här... Vi var ju ändå så, vi var ju inte så coola så Nej. vi var ju inte så ofta. Så att man beställde och gick iväg? Ja, om man ens beställde. Man beställde på off hours när ingen annan riktigt var här. Och så vi rökte ju aldrig här heller eller Nej. något sånt alltså. Vi åt ju skolmaten för den var ju gratis. Ja, exakt. Men är det här liksom huvudgatan? Ja. Main Street som är en westernstad. Alltså enda vi saknar är salonen. Den är riven. Den är ju nästan så att City Café är salonen. Ja, faktiskt. Vill du se? Gärna. Det var där vi var på under högstadiet. Men gud, jättegärna. För hela dagen vill jag bara se på varje arbetstid. Här brukar vi ju gå på håltimmar och sånt och ta en kaffe. Ja. Som ett par gubbar. För det här var lite mer vår vibe att komma hit. Och de har bra kaffe och så har de framförallt mockarutor. Mockarutor? Det var det. Nej. Ja, jag tror Det är vad man i Sverige kallar, fruktansvärt namn har ni på det, kärleksmums. ja, det är... Just det. Ja, det är jätteglättigt. Så en riktigt hemsk så- dansbandslåt nästan. Ja, exakt. Ja. Ja, men mockarutor är ju ett mycket bättre namn. Så om vi skulle få ändra en sak med Sverige så är det ju kärleksmums. Just det. Men vad är mocka i det här? Är det kaffe Ja, då? det finns en kaffe i mitten. Kaffe och någon sorts Blå mocka? ja, Just det. choklad. Ja. Vågar vi gå in? Ja, jag vågar inte gå vi- först. vi- Ser den där känner, så att ni bara så här, klerar Ja. min närvaro. Hallå. Tack. Ska vi passa på att ta en kaffe? Ja, det- Vad är tanken? Det var ju det vi åt i högstadiet. Så vi tänkte Vilken då? Ja, det är mockarutor. Jajamän. Mockarutorna. Alltså, Jag sa just det, men vi är ju ett bättre namn. Ja, jag tycker mer om mockaruta Ja, bra. faktiskt. Det är ju vad det är. Det ser man ju nu. Det är ju en ruta av mocka. Det står jättetydligt. Men vad är, ni åt aldrig... Det här är grisar, jo. Absolut äter det också. Ja. Det här är klassiskt bakverk. Grisar? Ja, syltgris. Syltgris? Okej. ja, du får välja vilken. Nej, men ja, men det är klart jag tar en mockaruta. Ja, men du tar 4 mockarutor. Jag tycker nämligen inte om kärleksmums alls, men jag älskar mockarutor. Det är perfekt. Har ni något stammisbord eller? Ja, Absolut. Gud vad bra. Så då är det ju, får man ta bort plasten då, Just det. när man börjar äta. Bra, för det är inte en del av själva bakelsen.
Nej, men gud vad spännande och gott. Okej, men var det här ni satt och spånade då? Liksom? Eller var det mest att ni hängde i största allmänhet? Liksom? Ja, det var väl det här, så exakt det här upplägget. Satt och drack kaffe på håltimmarna och så. Ja. Men var det alltid ni tre som hängde? Liksom? Eller var det någon större krets? Eller liksom, blev det alltid ni det slutade att börja med? Det var ju nog kärntruppen alltid. De kom ju ibland med gästspel och så hade vi ju andra som polare och så. Men det var ju ganska svårt för folk att som hängde med, för vi fick så fort en som egen jargong och grej och den var som inte så lätt för andra, tror jag, att Nej, komma in i. Nej. Ja, det ser man kanske först lite så där i efterhand. Att då var det liksom, vi körde bara på. Men när sågs ni första gången på riktigt i typ högstadiet då alltså? Eller kände ni varandra sedan ni var små barn också liksom? Ja, vi kände varandra. Vi lärde oss simma tillsammans i Maxmo, där jag kommer ifrån. Så. och spela fotboll gjorde vi ju ihop. Och Kevin bodde lite offside, så vi sågs ju egentligen först när vi började vara i högstadiet varje dag tillsammans. Så då var ju nog vi blev som tajt gäng. Men vi hade ju nog träffats före det också. För din kusin är min goda vän från barndomen. Så då lärde vi liksom sådär lite. Ja, det var liksom det här att vi är som från varsin liten by i kommunen Vörå. Så jag är från Maxmo, Axel är från Palvis, Kevin är från Komosan. Men Det är ganska långt från varandra i Vörå. Okay. Men så det var först här i Vörå centrum i högstadiet som vi började liksom hänga ofta. Och, liksom sådär. Och var det då ni upptäckte att så här, herregud, vi har samma väldigt specifika specialintresse? Ja, men exakt så. Och det verkar ju som att vi var de enda i världen som hade liksom det här med humor och musik som intresse. Jag tänkte nu när ni pratar, tonar ni ner mycket av er dialekt då? Vi slätar ut lite, ja. Jag tycker alltid att det är så otroligt svårt när man ska prata med någon som inte är från Vörå. Eller som inte har en dialekt överlag. Exakt. Alltså, vem som helst som har redan till prat dialekt med en skåning eller gotlänning i synnerhet, så jättelätt att på något sätt koppla på egna dialekter. Men om man vet att det är någon som inte har en stark dialekt, så då är det svårare. Du kanske hör att det är lite annorlunda. Jag märker att jag lutar mig fram lite. Ja. Men det är ju inte jättelångt ifrån här Nej, det är lite mer diftonger tycker jag hör. Ja. Och häng med oss i så ge en dag nu, och vi skulle prata bara så nu skulle ju som ge några dagar, så skulle det inte vara så stora problem. Nej. Utan det skulle ju komma. Och framförallt om man börjar blanda in ord som inte finns i standardsvenskan, så då blir det ju liksom svårare. Skulle ni säga att ni är tvåspråkiga? Pratar ni flytande finska? Nu är det väldigt, väldigt fördomsfylld fråga. Nej, inte alls. Alltså, nej. Vi pratar inte flytande finska. Det rimliga är ju att vi skulle prata flytande finska. Ja, det skulle vara bra på många sätt för oss. Ja. Men är ni bättre på engelska än på finska? Ja, mycket bättre. Ja. Eller hur är det med er? Ni är ju bättre. Mycket bättre på engelska. På engelska. Ja. Men vi har ju allihop kommit till en nivå, alltså vi är i nivån, Kevin är bäst, jag är näst bäst, Jakob är just efter mig. Men han har inte bara vågat börja prata riktigt lika mycket som jag gör ännu. Nej. Men det är liksom på den nivån att man är sådär att jag skulle jättegärna ha en starkare finska, för att just speciellt nu när vi har liksom breakat i Finland. Så nu ska vi ut på turné i Finland, och då vill man ju kunna fråga, mår ni bra? På Ja, exakt. Men vad är det som gör att det blir ett motstånd där då? Är det bara att känna att man vill behärska språket bättre för att de pratar finska som sitt modersmål, eller? Jag tror alla klart att vissa känner ett motstånd att lära sig, men det är ju bara för att det är så väldigt svårt. Ja, alla vill ju egentligen kunna jättebra finska, men det är ju när du är i en sån här miljö där 95-96% pratar svensk hela ditt liv, Just det. så får du inte de naturliga mötespunkterna. Alltså fingränsen som vi kallar det går ju bara 15 kilometer ditåt ungefär. Och de två ska aldrig mötas. Är lite så. Alltså att utbyte mellan kommunerna här är jättelitet och är så konstigt. Men har ni många vänner som har finska som sitt modersmål? Ja, det har blivit så liksom på senare år, just i och med flytten
till det här Helsingfors. Jag tror att det är ganska liksom så där, beroende på vilken familj man också stiger in i. För just min fru är till exempel tvåspråkig och min brors det här flickvän så är också finskspråkig och sambo och så där. Så det beror på, tror jag, var man landar. Att nog finns det här också just det där. Någon som kan ha en finsk förälder och så där, och då är det ju tvåspråkigt plötsligt. Men att så där är det stora hela så är det ju väldigt svenskt. Men att jag tror att det är väldigt, väldigt från fall till fall. Som lägger Men exakt, och vi råkar komma från som extremt svenskspråkiga familjer liksom i grunden. Och så har bara min familj plötsligt blivit mera finsk liksom så där, när jag har växt upp och de val och beslut som är gjort. Exakt. Tusen tack för det här, hörni. Hej så bra. Hej. Syns. Där är bakom trädet så ser du vår stolthet. Hoppbacke. Oj, alltså där, backhoppning. Ja. Shit. Men då har ingen åkt på den på länge alltså? Alltså jag minns nog att Jim Hertol hoppade ju. Ja, under vår tid Det så... var nog en reell möjlighet att man ska börja med backhoppning när vi var små. Har ni hoppat backhoppning? Nej. Nej. jag Det finns förstår en det. slalombacke precis bredvid, så där har vi ju åkt. Och pulkabacke. Där har jag brutit armen 2 gånger. 2 gånger till och med. Ja, så bra jag. Naturbegåvning. Exakt, på att bryta armen. Shit alltså. Ja, men det är liksom... Det här är ju, vi är ju en idrottskommun. Alltså de här är ju väldigt som känt för sin idrott. Alla känner ju till det för idrotten främst. Men vadå, är det några stora lag liksom? Nej, men som generellt, alltså idrottsgymnasium finns ju. Där gick vi. Det är rivet nu och flyttat till nytt ställe dit vi ska sen. Förlåt, gick ni idrottsgymnasium? På idrottsprogram? Nej, det var ett sånt gymnasium. Exakt. Ja. Och det var liksom... Vi hade en liten skrubb där det fanns liksom 4 gitarrer. Så där i den skrubben satt vi, och det var egentligen där vi grundades. Så där startade Kai. Liksom. Så vi satt där och spelade på varje rast, satt vi och spelade, lärde oss ackorden och försökte liksom hitta på nya texter på befintliga låtar och få varandra att skratta. Så det var liksom där vi började. Coolt, så när ni började ses där i skrubben och spela, då kunde ni inte... Hej. Känner ni dem? Nej. Eller från Vör och så. Ja, så man är bekant. Ja. Men kunde ni gitarr från början inte alls liksom, och sen så lärde ni er as you went? Liksom. Jajamän. Jag började när jag var 15. Jag bröt armen faktiskt när jag åkte snowboard. Är det sant? Så då kändes det naturligt att börja spela gitarr. Så då... Men med en bruten arm? Jajamän. Det var ackordgrepp först och sen så la man till handen när man fick bort gipset. Rytmen kom senare. Först visste man var man skulle sätta fingrarna. Exakt. Aha. Nej, så det var ju nog för att kunna uppträda som det här gitarrspelandet började, och för att kunna liksom Skriva låtar. Ja, skriva låtar och ha gig. Shit. Men då var det befintliga låtar som ni ändrade texten på? Ja, men exakt. Vi hade ju liksom Let It Be till exempel. Var ju den. Vi får runt på hur många firma-gigs som helst. Och så bara liksom bytte vi ut texten så att den handlar om den firman. Det är det så där. Så man tar reda på någon mellanchefsnamn och alla bara... Ja, exakt. Funkar så otroligt bra. Precis. Ja, den är alltid binder den andra. Det är väldigt, väldigt... Vi har ju som gått i skola i centrum. Men vet du, det här enorma centrum, ingen av oss är ju från det. Nej. Jakob är ju från Maxmo som är ditåt. Och jag är från Palvis som är också en bit ditåt. Och Kevin, han är så långt. Där är ju skog. En halvtimme in dit. Alltså det är ändå avståndsmässigt ganska långt från så är det. Men i princip så allt som solen rör vid så är vårt kungarike. Ja. Verkligen. Ja, det är ju stora domän. Ja.
var är vi nu då? Det här är Vörå ungdomsförening. Det här är som tycker jag är ett ställe som alltid varit öppna dörrar för oss. Man har fått komma in, film, videor, gör sketcher, vi har haft en massa spelningar här. Alltså, det här representerar mycket av det här österbottnisk kultur, en UF-lokal tycker jag. Det här är Where the Magic Happens, scenen förstås. Här har vi varit. Man får ju puls direkt man kommer upp. Alltså. Ja, verkligen. Många minnen. Och det här är liksom så det... Otroligt van vy för oss också. Att det börjar ju så mycket av våra kajspelningar har ju spelats på just så här sätt att någon fyller jämt och vinglasen är utrada. Ja. Och nu ska vi underhålla i 20-30 minuter. Så det är just den här uppställningen då kan man säga? Åh, gud. Så det här är ju det här vi har lärt oss, hantverket, på det här sättet. Så då, men om någon har fyllt år, då har ni baserat det lite på den personen också, liksom, eller utgått från den? Ja, men exakt. Och så har man liksom någonting att, brudgummen tycker om badminton och så har man en grej på det. Det är liksom så. Så har vi jobbat. Ja, men, vill ni se logen? Gärna. Här var jag och Axel och bytte om. Så här ska det se ut. Ja, men så här ska det se ut. Ja. Så här har vi klätt ut oss till Banan och gubbar och kvinnor och pensionärer och allt det vanliga. Men ni syntes inte? Nej, då hängde byxorna längre in? Eller? Ja. Okej. Ja, men det här är fint. Här proppfullt. Alltid bra fest i logen också. Ja, jag kan tänka mig det. Det är ju som en viktig plats det här. För jag träffade min fru här också, bara en sån sak. Är det sant? Ja. Som spelade på scen också? Jajamän. Och det är, ofta tycker jag att man är den här känslan som man, när man höll på här, som är som den där råa drivkraften som man ibland måste söka sig tillbaks till. Ja. Liksom sådär, när det blir jobb och du måste liksom, att det kommer in pengar och det kommer in målgrupper och sånt där liksom annat tjafs. Ja. Att här var liksom sådär, nu ska vi köra för publiken som sitter här. Det här är nog liksom... real. Det här är real. Det var egentligen här som man alltid skrev. Det var här vi hade som våra häng och tog kaffe. Och här har ju också renoverats fint. Så det såg inte ut som det gjorde då? Nej, det var Men ganska likt alltså. känslan är... Ja, faktiskt. Här, alltså det här skrevs ju revyerna. Ja. Ja, men alltså lite writers room-känsla liksom. Verkligen. Här har man haft mycket idétorka, känner jag. Ja, exakt. För att Här kom de sämsta idéerna. Men hur gick det till när ni skrev då och satt här? Ja, men ofta kommer man ju med något slags spån av eller frö till en idé. Och så satt man här och hamrade från olika hållet. Ja, men som alla, alltså tid, man måste plöja ner tid i idéer och så plötsligt så händer det och så går det snabbt. Men det är som, de måste verka fram ibland. När vi gjorde som födelsedagar och firmafester och sånt, det var som mer en kajgrej. Här skrev vi mer revyerna och då kunde det vara mycket så här lokala händelser, lokal politik eller någon trend, tema just då. Känt tv-program, parodi, såna grejer. Men är revydelen och kaj två olika saker då? Ja. Aha. Men de börjar ungefär samtidigt, så på något sätt stöd de ändå varandra de där första åren. Vi har både spelat revy här men också gjort många KAI-projekt här. Så att många av våra musikvideor har vi också spelat in där nere i salen. Och, till exempel den här Yo Know Ya Yo Yo Loja No som är vår största. Eller inte längre är den vår största. Nej, men Den var i alla år. Hon skådar på han och skrattar till. Nu får du här med head du vill. Och förresten, jag heter Daisy. Är du alls när ung och crazy? Yo. Yo, no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Yo, no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Yo, no, yeah, yo, yo, no, yeah, no. Jag har ju lite memorabilia. Nåja. Skrattsalvon smittar av sig. Det här var första revyn jag och Jakob var med i alla fall. Ja. Kommer jag.
Där ser man Jakob som rappar. Där är jag. Just Det är begåvade nykomlingar i skrattsalvor. Men vad är det här för ålder nu? 11? Nej. Ja, precis. Vilket år är det där? 2010. 2010. Och det här var ju alltså året som vi började med Kaj man gjorde som revyn i 1-2 månader, och sen gjorde vi Kaj vid sidan och som Valtman han också, så vi började i princip de här samtidigt. Kevin har varit med lite längre dock. Jag tror att mitt paradnummer det året var att när jag spelade häst. Så det var Men då är en framkropp, alltså, eller hel häst liksom? hel häst, ja. Men det här är ställen som har alltså samlingsplats för dans, teater, Bröllop och... fester av alla dess slag. Speciellt på små orter så är ju ofta det här då den enda sådana ordentliga samlingsplatsen som finns. Och om en sån här förening lever så då lever också orten ganska bra. Vi har liksom aldrig haft så stora drömmar att vi liksom så vi måste skriva en musikal eller vi måste vara med i Mello. Utan vi har ju liksom jobbat på det vi har framför oss, liksom en spelning eller någonting. Och så har vi liksom i princip fått frågan att skulle ni vilja göra det här grejen? Och då har vi tackat ja. Och sen liksom, ja då har vi ju ett gemensamt mål på grund av det. Liksom. Hur identifierar ni er själva och liksom den finlandssvenska kulturen också? Står ni närmare Sverige eller Finland eller både och eller inget av dem? Det är jätteintressant. Alltså, vi är ju liksom 100% finlandssvenskar. Men vi har ju växt upp här och i princip bara kollat svensk tv. Så liksom så där kulturellt så är man ju liksom... Ja, man har ju sett allting som kom på svensk tv och lyssnat på svensk musik. Och jag minns att när jag flyttade till Helsingfors för 10 år sedan så då blev det mer ett aktivt val att nu måste jag försöka komma in i den finska kulturen också. Så att det är just det där, det beror bara på var man står, att liksom alla tv-program som man refererar till och alla liksom så där reklam man har sett som bas är svensk, men att vem hejar på i hockey så är det absolut Finland. Liksom så där, så vilken del av kulturen man speglar sig i. Men just det faktum att ni representerar Sverige då, sticker det i ögonen på något sätt? Nej, jag upplever åtminstone här omkring så alla förstår ju varför, för alla följer Mello. Så alla förstår varför vi gick med i Mello också när vi fick chansen. Och sen är det stor stolthet att vi vann det förstås också. Så att på något sätt så tror jag nog att de skulle gärna se att vi skulle vinna för Finland. Men det är också någonting väldigt, väldigt häftigt att vi representerar Sverige. För det gör som att finlandssvenskarna blir sedda i Sverige på ett sätt. Just det, men den finlandssvenska community och kulturen, upplever ni er närmare Sverige än Finland eller tvärtom eller ingetdera? Alltså det är ju någon sorts mittemellan grej, men alltså vi har ju verkligen växt upp med svensk kultur och kollat svensk tv och sådär. Att det är nästan så att sen när jag flyttade till Helsingfors så då blev det ett medvetet val för mig att nu måste jag lära mig mer om finsk kultur. Men hur upplever ni att Sverige tar emot er då? Ja, uppenbarligen med öppna armar. Ja, liksom det gick ju väldigt bra i Mello så där är man ju så sjukt att svenska folket vill att 3 finlandssvenskar ska representera dem. Det är ju helt sjukt. Men det som oftast tas upp liksom, så det är ju gemene svensk relation till svensk Finland. Det är ju Mumin. Ja, den är ju väldigt stark. Att det liksom kallas Mumin-svenska. Och då är man liksom lite sådär, jag vet inte om jag vill vara en ritad figur. Nej. Ja, det är ju jättekul att de får visa upp lite mera en nyanserad bild av svensk Finland också. Alltså en nyanserad och bara ge en bild, för det är ju kanske största problemet att väldigt många så har inte ens en bild eller har knappt vetat om att det finns folk som pratar svenska i Finland. Vad tror ni okunskapen beror på då? Alltså bara det är så tråkigt som jag tror lite ett ointresse. Alltså att Finland har varit så jävla intressant för svenskar under ganska lång tid tror jag. Kan det vara så att liksom, Kevin kommer ju från Oravais och det är ju alltså orten där Sverige förlorade Finland till Ryssland 1808. Ja. Så där är liksom, kanske det är ett så djupt sår i svenskarna. Så att nu glömmer vi Finland. Exakt, förträngning. Ja, men nu är tiden inne för Sverige att förstå vad finlandssvenskar är. Traumat måste helas. Ja. Då du ser tecknin i skyn. Kom till byen, kom till byen.
E finns sitna för sent elubiti. Konti city. Hilka har pilkana braxnu. Konti Maxmo. Har du inte varit förr är det dags nu. Konti Maxmo. Jag har aldrig satt min fot här tidigare. Men allt ser så bekant ut. Samma röda lador, samma åkrar, samma språk i luften som hemma. De här killarna värnar om sin dialekt, sitt sätt att prata, med en stolthet jag sällan ser hemma i Sverige. För här i Finland är svenskan en minoritet. De svensktalande håller ihop i små språkliga öar, mitt i ett hav av något annat. Och jag börjar förstå nu att även om man tar killarna ur byn så kan man aldrig ta byn ur killarna. Så det är här jag är uppväxt. Kliv på! Vilken ära. Vi har gjort videor och vi har spelat in låtar, skrivit vår första låt. Och... Här? Ja. Jajamän, Ground Zero. Wow. Den här är väldigt speciell i mitt liv för att jag blev så extremt glad när Lordi vann Eurovision. Så att jag satt här och så hoppade jag upp rakt i den. Så jag har fortfarande ett hack i huvudet från vinsten 06. Så du har det som ett ständigt minne? Jag har det om du vill känna det där. Känner du? Ja, det är Lordi. Men det blev inget sjukhus så? Nej. Det var lite så lite blod, men det var ju liksom... Ja, det är ju verkligen, då är man ett hardcore-fan. Hard rock, halleluja. Ja. Här bodde jag mina första år. Ja, men det är ju lite som ett kausoleum av våra produktioner. Här är liksom massa skivlådor. Det är ju liksom, jag bor ju inte här längre, utan det här är ju som ett lager för våra grejer och merch och sådär. Som ni använder som lager? Ja, så det här är ju liksom, jag vet inte vad det här är för skiva. Alltså då, här är Kom till byn. Första skivan gjorde vi 1000 av, vilket vi tyckte var helt galet. Och sen har vi tagit till av den. Och så, andra skivan tror jag vi tog första upplagan 2000. Och den där tror jag vi tog 4000 av. 4000. Och då ringde de från fabriken i Tyskland och trodde att vi hade lagt en nolla fel. Va? För att ingen sån här småskaligt skitband som ingen har hört om, som inte hör till något skivbolag, trycker 4000 extra. Men det är också därför vi har kvar av den. Ja. Men den här har ni alltså gett ut själva? Ja, men exakt. Ja, så vi har gett ut allting själva förutom bara bastu egentligen. Vad har du där då? Det är vår original t-skjorta. Den som vi börjar ha som vår liksom, bandshirt helt enkelt. Så här ser ju originalet ut. Så den här är designat, den här är Axel ritat och den här har vi stulit från Google. Men finns det någon historia bakom det här på något sätt? Ja, faktiskt. För det här är vår första låt, Fisken Gunnar. Så det var den som vi tänkte att det blir vår logga. Och så är det ju kul att han sitter på kajen där. Det är liksom... Såklart. Men jag tänkte på de här instrumenten här. Har något av dem medverkat? Alltså, jag tror att den har jag kanske skrivit vår första låt, Fisken Gunnar då, på. Så det var, jag minns att Axel satt i den här stolen och jag satt här. Och då skrev vi Fisken Gunnar simmade. Eftermiddags, alltså trött i huvudet som man är efter en lång skoldag. Jag var när vi skrev den här låten. Och sen är det liksom 15 år senare, Mello, Eurovision. Hur gick den här första låten? Kommer ni fortfarande ihåg? Ja, absolut. Har det? Ja, du har det. Kom igen nu. För try. A-moll. Gud, Men vi har bort sista strängen. Ja, det. Är du med? Ja. Fisken Gunnar simmade till Japan 1-3. Där strandade han på en sandig strand. Lite hjälp om jag får be. Men tiden den förflöt och Gunnar bara skrek. Hur fiskar skriker vet jag ej, för hans röst den var så vek. Nu är vi på väg mot Kristinestad och den sista konserten på den här turnén.
Och jag kan inte låta bli att fundera. När de skrev sina första revyer kunde de ens gissa att de en dag skulle stå i Melodifestivalens final framför 30 000 jublande människor och miljoner fler framför tv-apparaterna. Och nu, från konfetti-explosion i mellofinalen till en gympahall med 800 personer i publiken och kaffeförsäljning i pausen. Då får jag med egna ögon se vad som händer när Kai kliver upp på scenen. På sin egen hemmaplan, framför sina egna. Vad är det du tycker är storheten med Kai? Ja, men de har bollförnuft, musiken. Ja, så det är catchy. De har ju så otroligt fyndiga sångtexter. Det är liksom, de sätter liksom ord på det som alla tänker. Vi finlandssvenskar är lite egna så vi måste driva med oss själva. Får ni en känsla av att det är som att Kai tas ifrån er nu när det blir världsherravälde, höll jag på att säga? Nej, det bjuder vi på. Hoppas inte. Alltså jag tror de är ändå så pass hemmakära själva att de kanske inte låter sig ta sig ifrån oss. Amen. Och nu ska vi filma sista med SVT ha keikko i Kristinestad och så ska vi flyga till Helsingfors i helikopter och göra en låt. Och bakom det så ska vi sova i helst 9 timmar och efter det ska vi flyga tillbaka till Vörå. Hur känns det nu liksom, efter allt som har hänt nu att spela för era hemtrakter liksom? Ja, men det har ju verkligen varit mäktiga föreställningar sedan vi var med i Mello. Det har varit så jäkla stöd från publiken i hembygden. Det är som ett typ segertåg. Vi hade ju bokat de här spelningarna ett år på förhand. Alltså de här människorna har ju köpt biljett många i maj i fjol. Så att det fanns ju som en lojalitet från oss också. Att vi gör de här oavsett vad. Det här är på något sätt också liksom klippan i ens tillvaro just nu. Att fast det är liksom jobb så är det som det här man känner till. Så det känns som tryggt att just det, men det här kan jag åtminstone. När man ibland skjutsas runt i någon svart taxi och inte vet vad man ska. Var man hamnar. Ja, precis. Men allting är ju, alltså varje framgångssaga är ju också som en pyramid. Så att man spelar ju på väg upp och sen på väg ner. Ja, just det där att spelningarna kan ju bli större men att man har en möjlighet. Nu kommer vi liksom att spela här omkring men att just var och hur det ser ut så kanske lite ändras. Men jag hoppas jag också ger någonting till publiken för att det är liksom att har man möjlighet att satsa mer och göra större så då får du också uppleva någonting som är liksom större eller annorlunda. Och inte är ju alla band som drar 800 personer i en idrottshall heller. Alltså, det är man ska ju inte tappa som perspektiv heller. Att bara för att man har faktiskt som helt sjukt momentum nu så är ju som det här är ju slutsålt. Det är jättebra. Okej. Ja, men tack för det svaret. Tack för alla svar. Tack för hela den här fantastiska dagen. Det har varit en ära och en ynnest att få följa med er. Tusen tack. Ja, och kör hårt. Tusen tack. Ja, så himla kul alltså. Ja, jättenöjd. Ja, du ska vara med på scen. Du matchar ju på. Ja, jag vet. Det var perfekt. Nej, men jag kommer att matcha mentalt. Det är bra. Ja, men kör hårt. Det ska vi göra. Tack ska du ha. Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 3 killar som var okända för mig. Men här verkar de vara gamla vänner till tusentals. Som tango med arga.
Vissa resor tar en längre än man tror. Min resa tog mig bara ett 10-tal mil österut, men ändå till något jag inte visste fanns. Jag kom hit för att hitta svar. Och jag åker hem med ett leende på läpparna. Och en låt som fortfarande går på repeat. Vi ska vara bastu, bastu,